maher alla gör och jag går på civilingenjör i intelligenssystem på högskolan i Halmstad. Och just nu sitter jag på det huset och vi brukar befinna oss här nästan varje dag när vi pluggar på egen hand eller på övningar. Det finns små grupprum, så vi brukar ha 5 eller 6 stycken i varje grupprum. Det känns bra att vara här. Och jag valde just det här programmet för att det är ganska bred och man läser om olika ämnen. Så för mig själv, jag är intresserad av elektronik. Och vi har inte läst det ännu för att jag går i första året. Men sen det sa att man skulle läsa om elektronik och elära. Och jag själv har ju gått på el- och energiprogrammet på gymnasiet. Så jag har läst liknande kurser fast på grundläggande nivå. Och då bestämde jag att komma in på detta området. Innan jag började på det här programmet, då gick jag på basåret här i Halmstad för att få några kurser till. Och det som är bäst med basåret är att man får platsgaranti här i Halmstad. Så när man klarar det, då man kommer in här direkt. Det som är bäst med min utbildning är att man får jobba mycket med andra. Och vi brukar göra det på övningar och föreläsningar. Och om vi har något projekt eller laboration, då vi brukar vara i små grupper. Så vi samarbetar ännu mer. Om du vet inte vilket program som passar dig mest, så kom in och sök på ett av dem. Här i Halmstad finns det alltid möjlighet att byta från vilket ingenjörsprogram som helst till det andra. Så om du kommer in och du trivs, så du har hittat det som passar dig. Annars du kan byta. Och det finns ingen som vet vad det som passar dig. Så du får testa själv. I framtiden vill jag jobba med Internet of Things. Speciellt med att designa elektriska kretsar. I allmänhet vill jag jobba med elektronik. Så jag ser fram emot det.